nu sitter hon och pissar på Snorres grav. Ja, det var ju mindre respektfullt, måste jag säga. Du. Jävla ök. Nej, nu får du fan med. Nu kraftsade den igen, hennes pissehörla på min förre älskade katts grav. Ja, det här var ju något oväntad utveckling, måste jag säga. Jävla skethuvud. Va? Har ingen respekt för de döda. Ök.